God morgon alla glada och välkomna till The Sims Queenies lilla YouTube-kanal och en kort video där jag bygger ett enda litet rum. Det finns ju en sim i stadslivspaketet, en kille som heter Benali i efternamn. Jag har glömt hans förnamn. Han bor ju i en otroligt liten lägenhet som brukar, ja, som de engelsktalande youtuberna brukar kalla för studio apartment. Det är när allt har en väldigt öppen planlösning utan massa väggar och sånt. Men ibland så ser jag att de använder sig utav såna här plattformar. Så idag ska vi inreda det jag i början kallade för almost a studio. Alltså nästan en studiolägenhet. Och jag säger nästan, för det finns inget badrum i just det här rummet. Det kan man ju lätt lägga till, men just här finns inte det. Och skulle jag lägga till det, så skulle jag lägga till det här bredvid köket, där den här längsta väggen är. På andra sidan den skulle jag lägga till en liten dörr där, precis där jag var. Och så skulle man kunna gå in i ett badrum. Men just i den här videon så har jag inte gjort det. För det här var bara tänkt att det skulle vara ett rum med kök och ja, egentligen allting förutom just badrum. Jag har ju flera sådana här korta små videos på min kanal. Där man bara har gjort ett vardagsrum eller bara ett kök eller bara ett sovrum. Ja. Så nu gör vi ett till. Och vi möblerar det här rummet, tänker jag mig, för en frånskild kvinna i min ålder, så där typ 50, som har vuxna barn och nu har skilt sig från sin man. För när barnen flyttade ut så märkte de att de hade inte så mycket gemensamt längre. Det kan tyvärr bli så. Har jag hört. Så det här är bara ett väldigt litet hus. Eller lägenhet om man vill använda det så. Där det bara bor en sim. Och i mitt fall en kvinna. Hon tycker om lite gammalt. Det ser man ju där i köket. På inredningen. Det är ju från lantlivspaketet. Och vi gör det i gult den här gången. Gult är ju väldigt somrigt och det är en glad färg. Så det blir både luckor, alltså skåp, spis och kylskåp från lantlivspaketet. Och det där lilla köksbordet som står där på kanten. Det bordet tror jag, antingen så är det från lantliv eller så är det från paranormalpaketet. Ursäkta mig. Tapeten här med rosor, det är ju väldigt gammeldags. Det är en baspaketstapet. Den använde jag hela tiden förut. Sängen dock, som är lite gul med gröna inslag, jag tror att det är till och med avokadospåren, kommer från highschoolpaketet. Och den här lilla tvåsitssoffan kommer också från highschool-paketet. Den fanns ju också i en väldigt fin matchande färg. Åh, hör och häpna, det här kommer också från highschool-paketet. Highschool-paketet har mycket sött, tycker jag. Och här har vi en liten tv som står på det här lilla bordet. Och så letar vi efter någon passande matta. Och den här mattan kommer från det här gympaketet där man kan få gymutrustning och sånt. Men jag tyckte den passade bra för den var ju så ljus och fin. Och så ska vi se. Då kan den se på tv. Man kan sova bekvämt. Och så kan man läsa. För lite bokhyllor. Det behövs alltid. Och de här bokhyllorna kommer ju från Magins rike.
Och sen så tror jag att jag bara tar de här vanliga enkla tapeterna som kommer från Ekoliv. Ja, det ser ut som. Och så vill jag ha sidobord. Men nu är jag tvungen att sätta på Move Object. För annars går det inte. Ja, det fick ju precis ens plats med ett bord på varje sida. Och så en hängväxt. Om den där kommer nog från paranormalpaketet. För det är den där andra stora som kommer från Blooming Rooms Kit. Ja, vad mer ska vi hitta på då? Ja, kan de läsa? De kan kolla på tv, sova, äta. Mm-hmm. Ja, man kan ju måla lite kanske också. Det är ju mysigt. Och en liten gitarr där vid fotändan på sängen. Ja, det är enkelt. Men ändå ganska så sött, tycker jag. Vad tycker ni? Lämna gärna en kommentar i kommentarsfältet. Och hörni, tryck på tummen upp. Det skulle göra mig väldigt glad. Så nu önskar jag er en härlig onsdag. Ses imorgon igen.